Få kontroll på smärtan. Avsnitt 6. Nervsystemet är plastiskt. Ja, vi som ska lotsa dig är jag, Björn Bragé, legitimerad läkare och specialist i smärtlindring. Och jag, Britt Bragé, legitimerad fysioterapeut, specialist i smärta och smärtrehabilitering. Vad menas med plastisk? Är det som modellera då? Ja, vi kan göra det mesta med en plastisk lera. Men när tiden går så torkar den och blir fast och oföränderlig. Och så trodde vi att det var med hjärnan också. Och när vi som läste medicin på 70- och 80-talet, vi fick lära oss att det var så det var. Och att de 100 miljarder nervcellerna som vi får som barn, de stelnar till och sen får vi allt färre. Hjärnan ändras inte mer, lärde vi oss. Men så är det ju inte. Nej, vi vet bättre nu. Även i vår aktningsvärda ålder så nybildas både nervceller och nervkontakter så att hjärnan kan förändras. Och dessutom kan vi minska känsligheten i systemet. Det här gäller alla, även om det är lättare hos de yngsta som har ett nervsystem i vardande och utveckling. Det här är ju en helt ny kunskap, skulle man kunna tro. Men å andra sidan, redan på 1700-talet så upptäckte en italiensk läkare att lillhjärnan hos djur växte av intensiv träning. Men sen glömde man bort det. Vi kommer tillbaka till det här i behandlingsdelen. Men de övningar vi gör löpande är gjorda för att utnyttja den här otroliga kapaciteten som hjärnan har för förändring och på så sätt minska smärtan. Det finns 3 mekanismer som vi ska förklara. Men kan du tänka dig att när vi föds av 2500 nervkontakter eller synapser per cell. Och vid 3-årsåldern så har de vuxit till 15 000. Därefter minskar de lite grann med åren, men de kan stimuleras så att de ökar igen när som helst. Tänk att ha 100 miljarder celler som vardera har kontakt med tusentals andra. Hjärnan är full av sådana nätverk. Facebook, släng det i väggen. Ja, liknelsen är inte dum. Dendriterna, alltså utskotten mellan cellerna, de växer ut och de är som Facebook-kontakter. Men de ger enormt mycket rikligare kontaktresultat. Och när de har kopplat upp sig, då börjar trafiken i synapserna. Synapsen är den vi ser här nere till höger i bilden. Själva kontaktytan mellan 2 trådar i hjärnan. Cellkontakterna underlättas om man är aktiv. För då blir det fler kontakter. Det kallas för sprouting på forskarspråk och de blir känsligare. Hjärnans nätverk är med andra ord lite grann som ett enormt socialt nätverk. Om vi är aktiva, exempelvis tränar på gym, stavtränar, kör minnesträning eller något annat som passar en. Ja, och vi har en metod i hjärnan som heter pruning som innebär att den rensar mindre fungerande cellkontakter. Det är ungefär som att rensa ogräs som de goda exemplaren får mer plats. Och är det en del av hjärnan inaktiv så försvinner den. Sen så när det gäller nya celler i hjärnan så sker det genom att omvandla andra celler istället för att dela dem, för hjärncellerna som vi lärde oss då. De är inte delbara. Så minnesträning är en mycket bra metod för att stimulera hjärncellerna. Och att göra övningarna i den här kursen, det är det perfekta när man har ont eller obehag i kroppen och vill förändra vad som händer i hjärnan. Precis. Ett hälsosamt liv är viktigt. Oj, ska vi bli lite moraliska nu? Ja, ett skäl är att många av våra njutningsmedel verkligen triggar hjärnans lustcentra, som koffein, alkohol och socker. De ökar det viktiga signalämnet dopamin som är vårt humörhormon. Samtidigt är de ju verkligen skadliga på många sätt och hjärncellerna får sämre funktion. Det är ju ganska självklart när det gäller alkohol. Socker i stora kvantiteter och koffein i kaffe och energidrycker minskar storhjärnans grå substans. Upp till 30% hos försöksdjur. Det är det tänkande lagret alltså. Men det kan komma tillbaka om man slutar med konsumtionen. Jag vill gärna berätta att antioxidativ mat som bär och grönsaker och frukt
gör att de känsligaste signalämnen inte oxiderar, alltså rostar som man skulle kunna säga. Och blåbärsplockning, det är ju faktiskt gratis. Ja, och det bjuder ju också på tillfälle till motion. I rehabilitering är motion inte bara viktigt för att bygga muskler och kondition utan också för hjärnans cirkulation och aktivitet. Det är idag fastslaget i forskningen att man kan ändra hjärnan till det bättre utan yttre påverkan. Och när man googlar, då, om man tittar på omforma hjärnan, då får man upp en massa statyer av hjärnor som jag inte hade någon aning om att de fanns. Det finns hundratals sådana. Uttrycket hjärnskulpturering cirkulerar mycket på nätet för olika metoder som använder urgamla tekniker som yoga och mindfulness för att förbättra funktionen. Ja, kanske har vetenskapen kommit ifatt de här gamla teknikerna nu. Man kan nämligen se klara skillnader i hjärnan med avancerade avbildningstekniker. Och här kan vi se hur i den vänstra delen när man bara vilar och hur mycket smärta man har då. Och på den högra bilden under meditation så ser man ju att smärtan försvinner. Ja, det finns många artiklar om hur kroppen påverkas av yoga, meditation, mindfulness. Inte bara de psykiska effekterna av de här jättegamla avslappnings- och koncentrationsteknikerna utan också kroppsliga. Och de används ju nu också på universitetssjukhusen och på de flesta rehabiliteringsenheter. Och har ju den enorma fördelen att det kan göras av alla när som helst. När man har lärt sig på bussen, i väntrummet, på kafferasten. Och ytterst så handlar det om ett lärande som ökar förmågan i nervcellskontakterna, synapserna. Det som är grunden i hjärnans plasticitet, föränderlighet alltså, och förbättrar funktionen. Ja, det är magiskt. Det är den delen i hjärnan som styr minnesinlagringen som heter hippocampus. Den tillhör mellanhjärnans minnescentrum. Och när man har smärta då minskar den här ner i volym. Och hippocampus, vet du, det betyder sjöhäst. Och nog liknar en sjöhäst. Ja, det gör faktiskt det. Ja, när man använder hjärnan håller man den uppdaterad. Det är på något sätt som med muskler. Används de så håller de sig i form. Tränas de mycket så växer de. Det är själva användandet som håller nätverken i hjärnan aktiva. Ja, det är att man glömmer lätt. Det håller nog många med långvarig smärta med om. Men den goda nyheten är ju att det här systemet kan återhämtas med övning. Hippocampus kan öka igen i storlek när smärtan lindras. Den lilla sjöhästen kan alltså växa till. Ja, och det märker ju patienterna också när minnet förbättras igen. Ja, det är ju säkert ganska komplicerat att sätta sig in i så här helt nya tankar som att vi kan ändra och träna också själva nervsystemet och smärtsystemet. Men vi har ju mycket erfarenhet av att det faktiskt fungerar. Ja. I nästa avsnitt så ska vi gå igenom hur vi, eller rättare sagt, våra omedvetna lager längre ner i hjärnan gissar vad som ska hända för att ligga steget före hela tiden och förbereda oss i kroppen. Och ibland gissa fel. Ja, och då gör det ont. Häng med till nästa avsnitt. Men först en övning. I det här steget av övningarna så ska du tillämpa det som du hittills har lärt dig när det gäller att hitta den trygga, säkra platsen i kroppen och de positiva minnena som hör ihop med den platsen. Och det ska du göra när det dyker upp obehagliga, kanske smärtsamma signaler i kroppen. Och om du inte får några sådana smärtsamma signaler just nu när vi tränar, då kan du föreställa dig hur det brukar kännas i kroppen. Och om inga positiva minnen dyker upp av sig själv,
Då kan du istället plocka fram något minne som du tycker särskilt mycket om. Och som förra gången, lägg en hand på magen och en på bröstkorgen. Maghanden kontrollerar att magen rör sig vid andetagen. Vid utandning, blås mellan läpparna. 1, 2, 3, 4. Och vid inandning genom näsan. 1, 2, 3, 4. Handen på bröstkorgen kontrollerar som tidigare att bröstkorgen är stilla vid andetagen. Då börjar vi. Andas ut och fortsätt andningsövningen i din egen takt. Och leta samtidigt, precis som förra gången, efter en plats i kroppen där det råder lugn, avspändhet och stabilitet. Ta god tid på dig tills du hittar rätt ställe. Det är viktigt att du kan känna att det här är en plats där jag känner mig säker och trygg. Här i kroppen på det här stället blir det aldrig oroligt. Vid inandning, rikta din uppmärksamhet mot smärtan eller obehaget i kroppen. Stanna där och håll andan en kort stund. Vid utandning, skifta uppmärksamheten till den stabila platsen och låt ett positivt minne komma fram. Stanna med det och håll andan en kort stund. Skifta nu vid in- och utandningarna mellan kontakten med obehaget och kontakten med den stabila platsens positiva minne. Märk att efter varje lång magutandning har obehaget blivit lite lättare när du skiftar tillbaka till det vid nästa inandning. Och håll på så länge som du tycker att du behöver för att du ska bli nöjd med resultatet. Till slut, information om vår klinik på Karlavägen i Stockholm finns på www.brage.se. Vår utbildning ska ge kunskap. Medicinska råd får du av din läkare eller på regionens eller 1177.ses hemsidor. Vi fortsätter att följa den vetenskapliga utvecklingen om smärta. Referenser och mer material hittar du på vår hemsida björnobritt.se.